Hallå allihopa och välkomna tillbaka till mer Let's Play Assassin's Creed 2. I förra avsnittet så fick vi den där prästen att falla. För han var så imponerad av vårt svärd och vår rustning som var så smäxig. Som den där grejen i mitten där. Det fick honom att hårdna i byxorna. Men på tal om det så har inte jag uppgraderat min rustning på länge. Men jag har inte så mycket pengar så jag tror det räcker för... Man får som sagt mer hälsa, för er som inte visste det. Ju mer skydd och sånt man köper på sig, desto mer hälsa, desto fler rutor får man där uppe. Och dessutom så får man en liten kista när man tjuvlyssnar på vad damerna håller på med här. Vad är det ni står och diskuterar? Är det någonting jag har missat? Och det var inte en tjej, det var till och med män. Ja, bra syn jag har här. The Pazzi are dead. Every one of them. I must admit. I've never before believed I could desire the death of others so badly. Nor I. Ezio. Thank you for the role you've played in keeping this dream of mine alive a little longer. L'onore è mio, signore. What will you do now, figliolo? There are still others I must hunt, signore. They're already digging their claws into the heart of Venezia. No. La bella Venezia. Then that is where your journey must take you, Ezio. Before you leave us, I have something for you. A gift. This cape identifies you as a friend of the Medici. As long as you wear it, the city guards will be more tolerant of your actions. But be warned, it will not grant you immunity from the law. Che la fortuna favorisca la tua lama. Och Ezio bara, ah, är det inte skydd mot lagen, då kan jag inte liksom gå runt och köra kniven i vakter som jag vill. På sätt och vis så kan man på något sätt, tycker jag, skynja Ezios, eller lite besvikelse Ezio när han liksom sa det. Men den är ingen skydd mot lagen, men du kan klättra på tak hur mycket du vill och reflektera över huruvida det är spetsigt, trubbigt eller... vad den här väggen har nötts utav för väderförhållanden. Men det kan man inte reflektera över för alltid. För då tror jag att man skulle bli lite knäpp. Och inte bara lite knäpp, utan rätt så mycket knäpp. Det skulle komma, då skulle gubbarna i vita rockar komma och sätta in Ezio på ett dårhus. Har faktiskt blivit lite bättre nu på att säga Ezio och inte Altair. Det är typ som att de är två likadana personer, så inte skillnad på dem. Precis nyligen har det uppkommit att de är tvillingar. Men det är Venedig som vi ska åka till, som han, gubben med krull, såg i alla fall ut som att det var det. Eller lite grann så. Mer än vad Ezio har i alla fall. Han har ju en liten annan frisyr. Smaken är som baken gällande det där delad. Men då så ska vi få hjälp av en vän. Och det är ju alltid trevligt med att resa med någon annan. För resesällskap är ju bättre än inget resesällskap. Mi dispiace, messer, but he is gone. Maestro Leonardo was commissioned by a Venetian noble to paint some portraits. He paid for the maestro to move his entire workshop to Venezia. It's quite an opportunity. Grazie mille, friend. Jaha, ska du hålla på och måla här nu när jag, när vi ska åka iväg här? Men då får vi helt enkelt leta upp honom här då. Nu kommer det säkert upp något viktigt på skärmen, men jag vill bara zooma in här. Ut till utropstecknet. Vem kommer att skrika där borta? Det får vi veta när... vi besöker utropstecknet helt enkelt och ser vad, om vi får några kakor eller bullar, saft eller vad nu utropstecken gillar för något. Det är rätt så lång bit så jag kommer att klippa dit. Snart tillbaka. Sådär, hoppla på dig! Ja, jag smiskar dig i sidan. Jag vet inte om du går igång på det där. Bumpery, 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 baby. Där hästen har klarat sig undan hästskandalen. Tralalalalala. Som du vet länge sedan det var. Så jag vet inte varför jag tjatar om det nu. För jag kommer göra
alla hästälskare är jätteupprörda när jag säger det. Inte för att jag är inte jätteförtjust över det, men det har ju varit väldigt mycket diskussioner om det på tv och sånt med lasagne och sånt där. Men skitsamma, nu är det Let's Play som gäller här med Poolfan 20 som alltid i sänker biljardbollen i hålet. Och ingen annanstans, för det vore lite konstigt, för i biljard sänker man ju under bollar i hål. Leonardo! Ezio? What luck! I ever run into a bit of trouble. Let me see if I can help. I know how to fix it, but lack the means to do so. If you could just lift the wagon. What is this thing? Eh? It looks like a giant bat. Oh, nothing. Just an idea I've been working on. I could not leave it behind. What is it for? Well, I shouldn't really talk about it. Beh, al diavolo. I can't hold it in anymore. Ezio, I think I figured out how to make a man fly. Come on, I'll drive. But I haven't even told you where I'm going. Heldag i Romania. Kör Leonardos vagn mot Venedig. Okej då. Där får vi se hur Ezio klarar. Någon gång ska jag vara första gången, men kanske inte. Det kan ju bli lite skakigt också i och med att vi är i bergen, och då är det inte optimala förhållanden att övningsköra. Man måste älska Leonardos entusiasm där också. Jag tror jag hittat ett sätt för människan att flyga. Jag kan tro att det är sant. Kan du är det första jag berättade för någonsin. What's wrong? We're not alone. Oh, vi har fått sällskap och det är inte alltid så trevligt. Påminner faktiskt väldigt mycket om Majora's Mask när man ska köra vagnen, när man ska leverera mjölk tillsammans med Anjo då. Och så skjuta på dem samtidigt. Men här så har vi ingen pil eller båge, utan vi ska köra den här vagnen som Ezio dumt nog inte låter Leonardo göra, som har lite mer. Förmodligen lite mer rutin och erfarenhet. Ska vi se hur vi kan bara svänga så här, så kan man knuffa av dem genom att luta dem lite åt höger och vänster. För det är ju, man vill få dem ur stabiliteten, eller så att de tappar balansen, så att de ramlar av. Så där. Hur känns marken? Är den speciellt mjuk här uppe i bergen, eller är den hård precis som alla andra berg här omkring? Du kanske är lika hård som dem, kanske lika hård i magen, vad vet jag. Ni ser också där att vagnen inte kan ta hur mycket skada som helst av olika grejer, för att då så kommer den till slut att förstöras. Men det går ju faktiskt ganska... Jaha, nu dog Leonardo också. Det måste man tydligen tänka på så att man inte gör för stora och yviga svängar där. Det var ju smart. Okej, jag har en känsla av att vi har kommit i alla fall lite närmare nu här. Så ska du få smaka på de här grejerna. Get a load of this! And get a load of this! Jag vet att ni älskar att få loads av det här. En massa laddningar, ni vet. Krut, ladda, skjut! Det som är så ironiskt med Pokémon-centret i de här spelen är att man ju går till, nu har de bestämt sig för att ha grillfest här, men jag hoppas inte att den här vagnen står på menyn. Då kan ni få ett par soldater istället. Men jag ska avsluta min mening där, att man går ju typ till sjukhus och sånt där och till läkare för att man mår dåligt. Eller att man behöver bli behandlad för diverse åkommor. Och sen så säger de ändå när man har gjort det varje gång, we hope to see you again. Och nu har de bestämt sig för att skjuta mot oss här. Varför, ni vet att det finns, vad heter det, en sån här piltavla man kan skjuta på. Ni har inte bestämt er för funderat på att man kan hålla på med sånt också istället för att elda upp våran vagn. Varför är just vi så himla intressanta plötsligt? Men då får man hålla på och luta och vrida och vända lite fram och tillbaka. Bara lite velig får man faktiskt vara i
det här fallet, även fast det kanske inte alltid är det mest gynnsamma i andra sammanhang. Se hur långt vi har kvar här nu. Det är förhoppningsvis lugna gatan här nu framöver. Om de inte har stuckit för att träna ridning eller stuckit till ridlektioner på ridskolan, men det hade de tydligen inte. Så vi får stå ut med dem lite till och akta elden bara. Det funkar om man typ åker alla längst ut på kanten. Det är många saker, man, nu förstörs väl vagnen också antar jag. Nästan framme alltså, så då är det inte så mycket kvar att undvika här. Så om han tydligen kommer ända upp så kan man tydligen bara göra så där så att man kastar av dem. Ja, vi har skapat en ny olympisk gren här, kast med liten soldat, och jag tror att vi klarade det där faktiskt. Han fick hålla i hatten där ordentligt, för det där gick verkligen undan. Så får den lite mer erfaren föraren köra där, så får vi ta hand om det lite mer näst i arbetet som inte Leonardo har kanske lika mycket erfarenhet av. Han gillar mer att typ sitta och måla tavlor av vackra saker, typ nakna kvinnor och mat och vin eller vad han nu sitter och målar på dagarna med henne. Och kanske filosofera lite, vad ska jag ha på mig för kläder till festen ikväll? Medan han ritar konturen av den där vinflaskan som och det där, eller det där vinglaset där vinet glänser så fint i solen. Ska vi se om du vill, eller glänser, men att det glittrar för att det liksom reflekteras mot vätskans yta. Och du var seg som en godisrotta idag, ja, men jag fick äntligen död på dig där. Så att då är ju mycket vunnit faktiskt. Så du bara springer rakt fram mot stafettpinnen. Jag har lite kräm kvar i benen, det är Ekströms kräm, för att orka med att springa ända in i cirkeln. Och då har vi klarat av helgdag i Romagna som nu är synkad. Och då har vi låst upp tävlingar, det är ju alltid spännande. Och vi har dessutom låst upp lönnmordskontrakt, det är flera nycklar här som vi använder för att låsa upp de olika uppdragen som rullar upp på skärmen här nu. Även vapenhjulet har sin egna speciella lilla nyckel. Använd döda kroppar, och det visade jag exempel på när jag dödade den där vakten uppe på taket, när jag följde efter De Pazzi, som nästan låter som pizza, sa en kompis för mig en gång. Och det gör det faktiskt om man vänder på bokstäverna. Så han kanske gillar att äta pizza varje dag som Mario. Men som dessutom gillar att äta pizza pasta varje dag. Så får vi se hur lång laddningsskärm det blir den här gången. Faktiskt nästan det segaste med det här spelet. Även fast det är ett awesome spel och mycket bättre än första, så hatar jag att behöva vänta på de här laddningsskärmarna varje gång. När vi går in i Romania. Nästan som Rumänien på något sätt, även fast det ligger flera hundra mils avstånd från där vi är nu. Där det alltid snurrar runt en sån där fyrkant som är vänd på sidan. Och manteln är verkningslös i detta område. Tack så mycket för informationen. Då är folket här väldigt hänsynslösa mot... Eller inte hänsynslösa, men de har väldigt liten respekt för vad jag håller på med helt enkelt. Vi har en lönnmördargrav här och vi har en viewpoint som jag inte vet om det är någon större poäng med att visa egentligen. Hur långt är det till den förresten? Är det någon mer jag kan, som jag har på kartan här nu? Nej, allting är tydligen som en... Oj, jag menade inte att... zooma in sådär. Men det är som ett oskrivet blad, så då får vi rota fram en penna så vi kan fylla det med grejer. Kan jag låna en penna av dig? Kan jag typ knacka på här och fråga om en penna? Bara för att, ja, jag måste ha den för att fylla den här spelkartan på tvn med grejer så att jag har någonting att göra framöver. Men jag tror att jag avslutar klippet här. För det finns inte så mycket vi kan göra här just nu, och jag tror inte... Vi hinner inte med den där graven heller. Och inte det där uppdraget. Så där det blinkar så vackert för att påkalla vår uppmärksamhet. Men vi ses i nästa avsnitt av Assassin's Creed 2. Tack för att ni tittat. Ha det gött allihopa, så ses vi i nästa avsnitt. Ni får ha en fortsatt bra dag. Hej då.